14 och 17 för matte 2a och matte 2b. Lös ut x. Den här visar bara att ni behöver inte lösa ut y hela tiden. Som jag har gått igenom innan. Lös ut en variabel ser den inte y hela tiden. Ni kan lösa vilken variabel som helst. Och den här uppgiften som de visar nu, x plus 5y är lika med 8. Så jag börjar med. med a skulle lösa ut y så har jag x plus 5y är lika med 8. Nej, äh, lösa ut x, förlåt. Så jag skulle negativ 5y är 5y. Så räknar jag den 0. så har jag x är lika med 8 minus 5y b. 7i minus x är lika med 3. Jag vill lösa ut x så vill jag inte ha negativt. Så tar jag plus x där. Och då vill jag ha x ensam här så jag måste flytta också 3 igen. Minus 3 där. Det här är 0, det där är 0. Så är kvar här är det x. Och vi har 7i minus 3. C. Eh, x fortfarande som vi ska lösa är lösa ut Zeta minus 2x är lika med minus 1. Jag vill inte ha negativ 2 så gör jag till 0 alltså positiv 2x. 2x. Jag vill ha x ensam så har jag plus 1 plus 1. Då har vi den här är 0 den här är 0 så har vi zeta. Plus ett, eller lika med 2. X. Då är allting. Med 2. Med 2. Här har vi. X är lika med. Antingen skriver den så här. Alltså. Båda där. Då är där med 2, de har samma Eller 0,5 z. Plus 0,5 eller lika med x. Då har vi det. Här har vi 2x plus 6y är lika med 10. Ja. Kan man göra så här att man kan ta bort tvån redan med, genom att dividera allting med två på en gång. Innan man, Det går bra att göra så. Det här är x nu plus 3i är lika med 5. Så ser ni att det blir enklare. Ni har bara x där på ena sidan, så har negativ 3i minus 3i där. Så här har vi x är lika med, den här är 0, 5 minus 3i. Jag hoppas att allting är korrekt, annars gör jag om videon.